Det här är YouTube-serien där tre artister tävlar om vem som gör de bästa coverlåtarna utav våra utvalda låtar. Våra deltagare har under sommaren gjort auditions på Instagram för att ta sig hit. Har de vad det krävs för att bli artister på ett av världens största skivbolag? Ni tittare bedömer tillsammans med vår jury. Den deltagare som har flest poäng vinner Warner Talent och möjligheten att få släppa en singel på Warner Music Sweden. Årets jury består av Robert Skowronski, talangscouten med över 500 miljoner streams i Norrbagaget. Ellen Fjästad, produktchef på Warner Music Sweden. Ellen vet hur man tar artister och låtar till topplisterna och vad som krävs för att nå dit. Ja, hon har inte riktigt gjort någonting eget av låten. Mm. Men lite tråkig setup tycker jag. Det är lite... Hej Oscarsteatern. Vi är tillbaka! Idag ska alla deltagare sjunga Last Dance med Reese. Och vi sätter igång med Thomas Kaja idag. Ni kommer ihåg showmannen, the greatest showman. Ska vi kul att se nu? Ja, det blir kul! You wanna be free, I'm gonna be fine. In the same reality of a different kind. Det känns nästan som att han står på scenen i en aula på någon sån här balettakademi. Ja, med det här draperiet bakom. Ja, det är så här teater. All we thought we ever had was a delusion. Han är otroligt begåvad. Alltså han kan ju sjunga bra, ja. Det kan ingen ta ifrån honom. Thomas Kaja, jätteduktig. Verkligen en otroligt bra röst. Ja, mm. Samtidigt så tycker jag fortfarande det var lite för mycket så här show feeling. Ja. Jag vill ha lite mer star quality. Älskar att han gjorde en egen grej av låten. Ja, det uppskattar vi verkligen. När artisten tar en låt och gör den till sin egen istället för att göra en cover. Då är det dags för Lina Segal. Och hon som sjöng jättebra. Ja. Men han hade gjort en väldigt lik version av Miriam Bryant. Mm. You wanna be free, I'm gonna be fine. Hon har väldigt kraftfull röst. Mm. Men måste hon titta in i kameran helt igen? Ja, du stör lite på det. Ja, men vänta. Ja. Man ska vara medveten, det är väldigt avskalat. Hon sitter i köket, det är... väldigt, exakt, hon har ingen bakgrund, hon har ingen musik, hon har ingen hjälpmedel, det är faktiskt bara hennes röst. Vad tyckte du? Mm, nej men bra, väldigt avskalat så att man hör ju verkligen hennes röst bra, ja. Ingen musik, ingenting. Önskar att hon även den här gången gjorde något mer eget, ja. Av det hela. Ja. Vi vet att hon kan sjunga nu. Nu vill vi se lite vem Elina är också. Mm. Men helt klart jättepotential. Alltså rösten kan vi inte klaga på. Nej. Herregud vad duktig hon är. Okej, då kör vi nästa, Mimmi Kapell. Just det. Och vi tyckte kanske inte att Miriam Bryant-låten passade henne så bra. Så det här blir kul att se om det är mer energi och om det känns bättre röstmässigt. Mm. Lite dans med... Det var lite energi. Men hon sitter fortfarande i kontorstol. Ja. You wanna be free, I'm gonna be fine. In this new reality of a different. Alltså skulle vi att hon liksom stod upp och bara sjöng. Ja, vi vill bara... se lite mer av Mimmi Kapell. Ganska likt som förra gången måste jag säga. Ganska låg energi. Hon sitter, ser ut som att hon sitter på en kontorstol och tittar rakt fram. Och, jag vill ha lite mer energi och glädje och få se lite mer av Mimmi. Man måste liksom fokusera, stå upp, leverera. Det ska bli kul att se nästa avsnitt. Nästa gång blir det ju faktiskt sista gången som vi får se våra artister framföra låtar.
Och ni där hemma får ju faktiskt vara med och rösta. Så glöm inte att gå in på hemsidan. Ni kanske tycker exakt som jag och Robert. Eller tycker ni helt tvärtom. Tycker vad ni vill. Rösta.